Hejsan! Idag har jag tänkt plantera min lök. Den ser ut så här. Lite långhårig och så. Jag har klippt av dem en gång. Man kan klippa löken så här. Bara klippa av den. Helt enkelt för att den inte ska börja hänga så här. Men jag har gjort det en gång men inte flera gånger. Och nu har den stått ute här för att bli avhärdad. Både när det gäller temperatur och för att bli van med solen. Så att nu har den stått ute tillräckligt länge. Så nu ska den få bli planterad. Och jag planterar 3 olika sorter av lök i varsin sån här kruka. En lyckades så här bra. En annan lyckades så här bra. Några stycken. 1, 2, 3, 5, 7 stycken. Och den tredje sorten så blev ingenting. Alltså en del kom upp men de blev inget. De dog alla och jag vet inte vad det berodde på eller beror på. Det kan ha varit bevattningen, det kan ha varit för lite ljus som jag egentligen tror är problemet i mitt fall. Därför att jag hade dem under lampan och den är inte speciellt stark. Jag hoppas att jag ska kunna skaffa en riktigt bra växtlampa till nästa säsong. Jag odlar så pass mycket att det skulle vara värt det att ha en riktigt högkvalitativ, ordentlig lampa. Så då kanske jag kan lyckas bättre med löken. Men nu ska jag rensa bänken först för löken vill inte ha så mycket tävling med ogräs. Och ogräs, det har jag. Lök tar inte supermycket plats per planta, men jag har ändå rätt så många. Jag vet inte riktigt för många. Så jag tänker att jag tar den här bänken som ändå är ganska lång. Kanske 3 meter ungefär. Det här området jag har är liksom bakre kanten är sned så att det är kortast här och sen blir bänkarna längre där. Så att typ 3 meter kanske, lite mer har jag där för löken. Och nu ska jag då rensa för att jag har en hel massa blommor som har själv så att säga. En del där är faktiskt blåklint och de får vara kvar. Det verktyg som jag använder här för att rensa är ju bara en sån här vanlig grej som jag inte vet vad den heter, men superbra, helt fantastisk. Och sen har jag ju en sån här kultivator som också är helt superfantastisk. Den liksom drar av rötterna på små ogräs och ja, så har man en massa små ogräs så är det som den här är super och man kan gå omkring med den här, rensa mellan sina plantor och sina rader också om man tänker på avståndet när man planterar. Men sen för sådana där krångligare som har större rötter och som redan är mer etablerade använder jag den här och sen har jag en kappa också. Det största ogräsen jag har är som jag tycker är värst är solöga. Solöga är ju en ranunkelväxt och den har ju så stora rötter. Den sitter fast i jorden så stadigt. Nu här i liksom odlingsbädden är det ganska lucka jord så där kommer den
upp rätt så enkelt. Men den sprider ju sig med revor, också med frö, men med revor, så att blir det en kvar någonstans så helt plötsligt har man 10 stycken där omkring och sen när man väl har planterat någonting och det har etablerat sig, då är det jättekrångligt att börja knycka loss de här, för dessa rötter liksom blandar ihop sig då med allt annat och växer alldeles in till allt det man planterat, så den är en plåga. Den är ju lite söt när den blommar i gult sen, men inte så söt att jag vill behålla den. Nej, iväg med den. Den är ju dessutom giftig. Nu är det ju så att getter kan äta den, men det kan inte kossor. Men nu har jag inga kossor, så det är inte ett problem för mig. Nu har vi då löken här och jag tror vi börjar med den här som bara har några. Så att nu tar vi bara ut hela klumpen, vilket i detta fall inte är så många lökar de. Jag ska se om vi måste hitta dem här. Ja, där har vi några. Och var det någon som blev begraven här också? Ja. Där har vi en. Och där. Sådär. Så löken är inte krånglig av sig. Utan den går med på att liksom bli hanterad så här. Man bara plockar dem ifrån varann. Och så är det bara att plantera. Kanske de här får ta mittersta raden. Jag ställer dem typ, vad ska jag säga, 10-15 centimeter ifrån varandra. Det här är ju nu bara några av denna sort. Kanske här på ändan nu. Oj, det var visst 2. Så här bara. Då låter jag dem ligga där lite snett ett tag innan jag sopar lite jord över dem och försöker ställa dem upprätt. Men nu ska jag först ta av min andra sort som lyckades lite bättre och plantera i hela raden här då, eller raderna. Jag gjorde ju 1, 2, 3 rader och vi får se hur långt det räcker eller om det blir över. Sådär. Nu har jag planterat mina lökar och det blev ju 2,5 rad ungefär. Så nu har jag ju lite utrymme där på kanten att så någonting annat, men jag har inte riktigt bestämt mig för vad än. Men nu tänker jag hämta halm och täcka med lite halm för att helt enkelt hålla fukten kvar och göra det luckert för lökarna och sen också för att hjälpa till att hålla bort ogräs. Så att ja, det är mycket bra med att täcka med halm. Det måste inte vara halm, det kan vara gräsklipp, det kan vara
gamla löv. Det kan vara vad som helst organiskt material. Också hö, men använder man hö så ska man ju se till att inte ha en massa frö i det, för att det brukar ju kunna finnas alltså gräsfrö i hö, så det är kanske inte idealiskt, men ja, gräsklipp fungerar bra, men hos oss går gräsklippet till hönsen, åtminstone största delen av det, så att ja, det blir halv för mig. Sådär, nu känner man i ryggen att man har jobbat, att man har stått krokig och sådär. Men det är ju jättebra. Så här får man i trädgården alldeles gratis gymträning. Man får åtminstone göra squats, eller vad det heter på svenska. Sådär, nu ska jag nu visa hur det ser ut. Det ser inte mycket ut för världen, men vi ska tro att det blir lök så småningom. Ordentlig lök. Ja, tittar man riktigt noga så kan man se att där är en lök. Där är en lök. Där är en lök. Så det syns inte mycket i det här skedet. Men vi ska tro att det blir bra lök i år. Om du har någon riktigt bra erfarenhet när det gäller lök så får du jättegärna dela med dig. Nu kom jag på vad jag ska sätta där som löken tog slut. Jag ska köpa rödlök, sättlökar. Jag har inte sått rödlök därför att vi inte använder jättemycket rödlök, men min man vill ändå ha lite rödlök, så jag ska köpa sättlökar och sätta ner dem här tillsammans med den gula löken, och så ska vi se vad vi får. Hej då!